jag ska bestämma f av 4 om jag har den här funktionen så f av 4 är lika med 8 och så sen dividerat med 4 i kvadrat och 4 i kvadrat är 16 så det här är 8 delat med 16 16 är dubbelt så mycket som 8 så det här är detsamma som en halv